Yes, Daniel Bäckström, ny helg och ny match imorgon. Måndagsmatch mot Varberg. Men vi börjar med en summering av veckan som varit sen matchen mot Örebro. Som alla vet så torskar vi där. Man kan torska fotbollsmatcher på lite olika sätt. Den här gången mot Örebro så gjorde det nog extra ont, för jag tycker att vi gör en bra match. Jag tycker framförallt att den andra halvleken, så när 1-1 målet kommer, så känns det logiskt. Jag tycker att vi trummar på där eftersom, och det känns som att vi väntar på 2-1 mål. Om det inte kommer och det blir 1-1, då kan vi åka ifrån och känna att okay, vi har gjort det bra. När det blir torsk på det sättet som det blir, så smärtar ju det extra mycket. Och, för jag tycker att vi förtjänar mer. Jag tycker att vi spelar fotboll i linje med det som vi vill göra på många sätt. Och det var nog snarare, jag i alla fall kände att det hänger 2-1 i luften för Sirius snarare än 2-1 i luften för Örebro. Så att den gjorde ont, men å andra sidan så när vi sammanfattar och man lugnar ner sig lite grann, så fattar vi nog alla att vi gör en bra match. Mm. Och veckan här som har varit, hur har uppladdningen varit inför Varberg? Dels så blir det ju att stänga den matchen som är, som sagt, när känslorna har landat lite grann och man kan titta på lite video, man har diskuterat lite grann, så fattar vi att det finns bra saker i den här matchen. Annars så har det ju sen då blivit fokus mot Varberg. Kolla på lite video i förrgår, kolla på lite video idag, träna inför matchen och matchplanen. Just sammanfattat träningen här, ska vi sätta oss i bussen om en timme ungefär, så att det har varit en bra vecka, jag är nöjd med den. Mm. Hur ser tillgängligheten ut i truppen då? Sam och Aron fortsatt frånvarande. Jamie har haft lite problem med sitt knä, så han har gjort sin första hela träning idag, vilket är positivt. Hoppas att han ska kunna köra mer under nästa vecka förstås, men han är inte med i truppen. Och sen så har vi Hannes som vaknade med lite förkylningssymptom som kommer att stanna hemma. Det är de fyra som saknas. Yes. Så har vi en ny kille här, Eddie. Kommer vi kunna se han i matchtruppen imorgon? Eddie har gjort sin första träning idag. Kom till Uppsala i förrgår. Jag har tittat runt i stan, fått en rundvandring av Adrian, kollat på slottet, kollat på kyrkan, han är väldigt nöjd där. Jag har fått haft en timmes träning här idag, vilket känns skitbra, så att han åker med i bussen och ingår i truppen. Så det är bara att köra för honom där. Varberg väntar imorgon, vad tänker du kring dem? Vi kommer åka ner och spela en bortamatch där det blir en annan typ av rytm än vad det var här till exempel mot Degerfors och Örebro, två senaste matcherna vi hade. Ett lag som kommer komma för att pressa oss högt, ett lag som kommer att spela rakt och snabbt i sitt anfallsspel, ett lag som kommer vara där och tacklas, smälla på, och de är rätt bra på den grejen. Så att vi ska hitta kombinationen av att vi ska sätta det som vi är bra på utifrån att spela ur press, utifrån att vinna bollen högt, men att vi också måste åka ner till Varberg och vara skitiga och cyniska och lite äckliga. För det är det som kommer krävas, att vi ska kunna möta upp Varberg helt enkelt på det sättet. Så det är en bra utmaning för oss. Vi ser fram emot att sagt, fortsätta göra det vi vet att vi kan, men också att vi ska hitta den här sidan som handlar mer om att åka dit och kriga. Härligt. Lycka till imorgon. Tack.